Just wanted to let you know what the team are hoping for in the race. Ska vi köra på 2016? Yay! Och ja, vi ska se vad vi kan göra från 17:e plats, eller 18:e till och med, det blev inte jättebra kvar. Hamilton startar sist och Rosberg 4 med Vettel i pole. Ska vi se vad han kan göra från pole position. Och startgriden är väldigt mixad här i Malaysia. Så here we go. A young Spaniard named Fernando Alonso sat at the front of the grid here over a decade ago now. The first flash of greatness in a race that also gave us the maiden win for Kimi Raikkonen. The Malaysian Grand Prix is an event for gifted racers to climb to the top and for those on the sidelines to find new talents. 5 lefts and 10 rights make up the 15 corners of Sepang's 3.4-mile circuit. A track where the weather always threatens to play a deciding factor. The drivers will be subjected to forces in excess of 4G and heavy braking zones in 4 of these corners, 2 of which come at the end of DRS zones into turn 1 and to turn 15. And alongside me today to talk you through all that is Anthony Davidson. And welcome again. It's good to be back in Kuala Lumpur, isn't it? A lovely country, Malaysia, lovely circuit, and a race that tends to be quite hard to predict. Yeah, it does indeed. There are a lot of high-energy corners that make the rear tyres suffer around here. Coupled with the excessive heat, that makes it difficult to keep your tyres in the right operating window. And of course, in previous years, we've come here very early in the season, which shows a potential reliability variable in there as well. You've done incredibly well. You're in line to become the lead driver. Keep it up. With that then, let's run through the grid order. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid we have Vettel, Raikkonen, Valtteri Bottas, and Massa, Sainz, Kvyat, Perez, and Nico Hülkenberg, Alonso, Grosjean, Esteban Gutierrez, and Ericsson, Rosberg, Magnussen, a McLaren, and Rio Haryanto, Wehrlein, and Palmer, Lewis Hamilton, and Felipe Nasser starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Så jag tänker visa er vad länge sedan jag körde på hard. Vänta. 22, 28, 88. 24. Nej, vi kör med 2 stoppare och vi ska se hur det går. Så ordningen är då följande. Vänta. Nico Rosberg startar 15:e. Där är det. Vi kan inte se honom. Clutch bite is good. Gearbox is responding normally. Make sure to warm up the tyres and brakes. Warm the tyres and brakes throughout the lap. Under tiden de köper runt ett varv så ska ni få se på fina grejer. För så upp till mål.
Va? Nej! Men jag gör det sen. Ja. Nej. Jag ska ställa upp den. Och här är tvålan på Frälland 4-5. Och vi är iväg på det här Malaysia Grand Prix. Vi fick en flygande start. Ja, vi fick en hyfsat bra start. Rosberg får grepp lite längre fram på rakan. Vi kommer in mot första kurvan. De mest incidenter sker. Verstappen tappar lite positioner. Men Ricciardo håller kvar ledningen med Vettel. Verstappen får ner en fjärde plats. Hyfsat bra start. Vi går förbi Perez. Ricciardo och Bottas. Vågar vi göra det på den här kurvan? Vågar vi det? Vi kör helt enkelt. Det är en farlig visning där. På plats. Fyra, det kan jag trygga. Nej, vänta, för en Ferrari bil är på hugget. Och det är Sebastian Vettel som ligger på Ricciardo. Ricciardo är nere på en andra plats. Ferrari Red Bull. Ferrari kan sista varvet. Och nu försöker Ricciardo igen. Och det är flera bilar som är jämsides. När vi kommer in mot kurva 1 ska vi se lite mer tydligt vad som händer. Till exempel så ser vi att båda Red Bull-bilarna har glidit bak. Röjken har tagit ledningen hastigt. Och går förbi Verstappen. Och det blir uppe till fjärde plats. Malaysia är en skön bana att köra på. Jag har alltid tyckt om den Malaysia. Räikkönen leder före Ricciardo, Vettel. Okay, some information on Rosberg. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car. Yes, det händer aldrig det. Nu är Ricciardo nere på en tredje plats. För bilen är nötar på. Han är snabbaste bilen. Jag räknar den snabbaste varvet. Entering lap 3 now. DRS has been enabled. Hej, cool.
Nu kommer vi mot kurva 1. Vi dyker på Ricciardo. Jag vill dyka på Vettel här, nej. There's a viable strategy change available to us. Would you like to keep to the current plan or try the new one? Understood, copy that. Ja, det är dags för våra påstopp. Det som det var smart ute. Många inte, för alla bilar är fortfarande i en grupp. Bra ifrån. Fjärde varvet. Alla bilar blir separerade. Raikkonen's the race leader. Nej, vi går inte in där varvet. Vi kommer gå in nästa, men inte nu. Jag sliter alltså veckan i Malaysia. Det går väl inte. Bara bilen de har bra rätt. Rosberg, Hamilton ska se om de har det bra då. Verlaine har inte poäng nära. Rosberg ligger 13:e. Lewis Hamilton ligger 19:e. Ja, hyfsat ändå. De kommer tjäna i påståndet. Men det kommer ju sen. Vettel ahead. Our gap to the car in front is 2.7 seconds. You're dropping back by around... Okej, nu säger att vi tappar lite, så jag tänker att vi gör så här. Richards. P3, you are currently in P3. Vettel is ahead of you. Okay, gap ahead is 2.3 seconds. They're on old softs. Less than a second separate you. They're on old softs. Your pit window is open. Pit window is open. 11 laps to go. Två flashbacks. Det är rekord för den här tiden, tror jag. Tre. Gud vad jag spör upp i den där kurvan. Just leave me alone, I know what I'm doing. Just leave me alone, I know what I'm doing. Copy that. Shut up. Jag kan spränga så jag sliter dem en gång till. Oh. Nej. Jag ska in i depån. Det var inte snällt. De drar bak mig. Va?
inte gasa. Jag kan inte gasa. Jag kan inte gasa. Oh no, no, no! Engine failure! Ingen aning vad som hände. Jag tror det, min motor var av. Säkerhetsbil. Inte bra. Ja, Ferrari vann. A great win then for the Maranello team today. Tell me, Ant, what was the key to this success? Well, I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, we could sit here and talk about strategy all day, the overtaking, looking after the tyres, but at the end of it all, if you want to win, you need a package that's got the speed over everyone else, and that's exactly what they had today. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari, on the top step once more. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Nico Rosberg takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result. Moving on to the driver of the day then. Anthony Davidson, who would you go for? Well, I have to give it to Lewis Hamilton. You know, it was just the kind of drive you'd expect from a multiple world champion. And now let's take a look at the constructors' standings. We saw a dip in form from the championship leaders today. Their lead has taken a significant blow. Meanwhile, good work from Force India this weekend, who pushed themselves further up the order. After all this drama, you'd be mad not to join us for the next race. We hope to see you then. Take care. Ja, det är som kan hända. Ja, ingen bra vecka. Ingenting vi kunde göra saken, den bara la av. Alltså det var svårt att sucka. You're kidding me, right?
Good morning and welcome to what is considered one of the greatest Formula One tracks on the racing calendar. Here we are in Japan at Suzuka for today's practice session. One of the more intimidating corners on any Formula One track is... Ja, men det får ni se i nästa video. Hejdå.